När man förr inte kunde svara på en fråga så hände det att man sa, det vet fåglarna. Men det menades att man inte hade en aning. Nu vänder vi på det hela och säger istället, fråga fåglarna. När det gäller klimatförändringarna och allt det för med sig har nämligen fåglarna en hel del att berätta. Fåglarna är bra som indikatorer på förändringar i vår gemensamma miljö. Att det är så beror framförallt på två faktorer. Först och främst så kan fåglarna flyga och snabbt förflytta sig om ett område förändras till det bättre eller sämre. Och sen så har fåglarna korta generationer. Tänk bara på en vanlig blåmesfamilj med 8-9 ungar. Till nästa år så överlever bara i genomsnitt en av föräldrarna och en av ungarna. Och tillsammans så innebär de här båda faktorerna att fåglarna ofta reagerar väldigt snabbt när levnadsvillkoren förändras. Och dessutom så är ju fåglarna lätta att följa för oss. De syns och hörs så gott som alltid. När vi tittar på vanliga fåglar så delar vi in dem i olika grupper. Till exempel i mesar och finkar eller hökar och falkar. Allt utifrån deras släktskap. Men på senare tid och sedan några franska forskare kläckt idén så kan vi också börja dela in åtminstone vissa fågelgrupper i vad vi kan benämna som kalla och varma fåglar. De franska forskarna har räknat fram en idealtemperatur under häckningstid för en lång rad olika arter. Och för en varm fågel så kan denna genomsnittstemperatur vara säg 15 grader under häckningsperioden. Och för en kall så stannar den kanske vid i genomsnitt bara 10 grader. Ett exempel på en förhållandevis kall fågel är lövsångaren som är Sveriges talrikaste fågel. Dess sydgräns går från centrala Frankrike österut till Ukraina. Och nu har denna gräns börjat förskjutas norrut. En studie på Kullaberg i Skåne visar exempelvis att lövsångarna i stort sett försvunnit från de varma sydsluttningarna där de var vanliga för bara 50 år sedan. Men samtidigt som lövsångaren har minskat i antal på Kullaberg så har dess släkting den sydliga gransångaren ökat i motsvarande grad. Denna form av gransångare är en förhållandevis varm fågel. Och ser vi på läget i Halland så ser vi en enorm förändring från 1970-talet fram till nu under 2000-talet. Så medan lövsångaren sakta men säkert drar sig norrut så expanderar den sydliga gransångaren söderifrån. Och om den här utvecklingen fortsätter så lär försommarens vackra lövsångarsång om några år ersättas av gransångarens mera enformiga ramsa. En annan varm art som blivit mycket vanligare i södra Sverige under de allra senaste årtiondena är den färggranna stiglitzen. För 50 år sedan fanns den bara upp till Mälardalen och idag så hittar vi den långt upp i Norrland. Och samtidigt som den ökat i söder har den alltså spridit sig norrut. Och även när det gäller stiglitzen så ser vi en väldigt stor förändring här i Halland. Men det är inte enbart sommartid som vi ser förändringar. I flera fall är följderna av klimatförändringarna ännu tydligare vintertid. Ta den vanliga rödhaken till som exempel. För 50 år sedan var den en ovanlig vintergäst som man bara träffade på i allra sydligaste Sverige under vintermånaderna. Nu så finns den snart sagt överallt i Götaland vintertid och den är inte heller ovanlig i Mälardalen eller längs den södra delen av Norrlandskusten. Ett annat och liknande exempel är vår vanliga koltrast. Den fanns i och för sig i lite större antal för 50 år sedan, men den har också ökat mycket kraftigt. Och ute vid kusten så ser vi också allt oftare övervintrande vadare som storspovar och strandskator eller änder som kricka och snatterand, för att inte tala om alla gäss. För 50 år sedan var det nästan bara i Skåne som man stötte på enstaka gäss vintertid och då främst under milda vintrar. Idag finns det tusentals gäss även i andra sydsvenska landskap och i Skåne kan gässen räknas i hundratusental under vintrarna. Även sångsvanen har ökat väldigt kraftigt i Sverige som en följd av mildare vintrar men delvis också som en följd av ökad rapsodling.
När vintern sen tar slut så anländer vårfåglarna tidigare än vad de gjorde förr. På Ottenby fågelstation har man tillämpat standardiserad ringmärkning sedan 1979. Det innebär att man de senaste 40 åren använt samma antal fångstnät på samma platser och under lika lång tid varje dag. Och man försöker även hålla vegetationen i fångstområdet på samma nivå år efter år. Och det här det innebär att man kan jämföra de årliga fångstsummorna, åtminstone över lite längre sikt. Och vad visar då dessa siffror? Jo, att vårfåglarna använder i genomsnitt 5-6 dagar tidigare än vad de gjorde runt 1980. Skillnaderna är störst för de kortflyttande arterna, det vill säga de som främst övervintrar inom Europa eller i Medelhavsområdet. Svarthättan anländer till exempel idag 10 dagar tidigare än på 1980-talet och gransångaren nästan 12 dagar tidigare. Men även de fåglar som övervintrar långt ner i Afrika har tidigare lagt sin ankomst, om än inte lika mycket som Europaflyttarna. Rödstjärten kommer ungefär 7 dagar tidigare nu än på 1980-talet, svart vid flugsnappare 2,5 dag tidigare och näktergalen 1,5 dag tidigare. I det sammanhanget så kan vi också se en tendens till att kortflyttarna även stannar längre på hösten än vad de gjorde förr, medan tropikflyttarna snarare flyttar iväg tidigare än förr. Tropikflyttarna, till exempel rödstjärten, ser ut att ha förskjutit hela sin vistelse hos oss här i norr. Medan däremot kortflyttarna, som koltrasten, ja de stannar snarare lite längre även på hösten, även om de kommer betydligt tidigare på våren. Det ska bli mycket spännande att följa denna utveckling när vi har ytterligare något eller några årtionden statistik att luta oss mot. Men finns det då några risker för fåglarna med att våren kommer allt tidigare? Ja, i alla fall så verkar det finnas när det gäller långflyttarna, alltså de som övervintrar i tropikerna. Vi kan ta svartvitt flugsnappare som exempel. Under årtusenden har de anpassat sin häckning så att den period då ungarna behöver mest mat ska sammanfalla med när det också finns som mest mat i naturen. Länge, länge har det varit under försommaren, ungefär i mitten av juni månad. Då har lövskogsområdena där svartvita flugsnapparen finns kryllat av små gröna larver. Men de senaste årtiondena har lövsprickningen kommit allt tidigare. Det handlar om nästan 2 veckor för en del trädslag och larverna som alltså äter löv, de har följt med lövsprickningen. Men svartvita flugsnapparen har alltså bara tidigare lagt sin ankomst med 2,5 dag enligt uppgifterna från Ottenby. Det innebär att flugsnapparna nu riskerar att komma i otakt med sin föda. När ungarna som behöver som mest mat, ja då har förekomsten av larver redan börjat klinga av ute i skogarna. Kanske är det detta som är orsaken till att svartvit flugsnappare gått kraftigt tillbaka här i Västsverige. I ett undersökningsområde i Halland fanns det i genomsnitt nästan 80 par flugsnappare varje år under slutet av 1900-talet. Numera handlar det om färre än 40 par. Och samma mönster har man nyligen konstaterat i Danmark vid en landsomfattande inventering. Även i detta fall så ska det bli mycket intressant att följa utvecklingen framöver. Kommer svartvita flugsnapparna att hinna ikapp? Eller kommer de även i framtiden att vara i otakt med ungarnas viktigaste föda? Men även om klimatförändringarnas effekter på fåglar och annat biologiskt liv är tydliga hos oss så är de ännu tydligare i andra delar av världen. Det gäller bland annat på höga berg i tropikerna samt i nordliga hav. Ett exempel från bergstrakt i tropikerna är en kolibri som kallas eldstrupekolibri på svenska. Denna art finns enbart på hög höjd i Costa Rica och Panama i Centralamerika. Under senare årtionden så har dess livsrum förskjutits upp för bergen, bland annat för att konkurrerande arter också börjat sprida sig uppåt från lägre nivåer. Än så länge räcker bergen till, men om denna utveckling fortsätter så kommer eldstrupekolibrin till slut att nå de allra högsta topparna. Och sen, ja sen finns kanske enbart himlen kvar. När det gäller nordliga hav så ser vi mycket tydliga effekter så nära som i Nordsjön och Nordatlanten.
Där har flera planktonarter, liksom småfisk som lever på plankton, förskjutit förekomsten norrut under senare årtionden. Följden har blivit att många av de fåglar som häckar på fågelberget på brittiska öarna, Färöarna, Island och längs den norska kusten idag har svårt att hitta tillräckligt med mat till sina ungar. Bland annat rapporteras om årligen återkommande omfattande svält hos lunnefågelns ungar. Men tillbaka till våra trakter. I takt med att klimatet blir varmare så kan vi också förvänta oss att nya fåglar invandrar, i första hand söderifrån. Efter millennieskiftet, det vill säga under de senaste 20 åren, har vi också fått 7 nya häckande fåglar i Sverige. Det handlar om 6 nya arter och en distinkt underart. I de flesta, men kanske inte alla av dessa fall, så har klimatet säkert haft en helt avgörande roll. De nya arterna som har kommit till är svarthakad buskvätta, blankkronad kungsfågel, trädgårdsträkrypare, ägretthäger, toppskarv och svarthuvad mås. Och den nya underarten är vitstjärnig blåhake. För de här 4 småfåglarna så har klimatförändringarna rent allmänt haft stor betydelse, medan ägretthäger och toppskarv verkar ha gynnats av att vintrarna har blivit mildare. När det gäller svarthuvad mås finns det däremot ingen tydlig koppling till klimatet. Svarthakad buskvätta och blankkronad kungsfågel kan vara värda ett närmare skärskådande. Båda kan sägas ha varit sällsyntheter i Sverige fram till millennieskiftet, men därefter har de etablerat sig med besked. Svarthakad buskvätta finns numera på lämpliga platser längs med kusten, från södra Bohuslän via Halland till Skåne och lokalt även i några andra landskap. Med blankkronad kungsfågel är det numera så att den som söker den också hittar den, i alla fall i Skåne och i Halland. Och den häckar sparsamt upp till Värmland och Uppland. Men är då alla fåglar vinnare? Ja, så är det nog inte riktigt. Vi har en del nordliga arter som tvärt emot arterna i söder kommer att försvinna ur landet om klimatförändringarna fortsätter. En sådan nordlig art är snösparven som vi idag bara hittar uppe på de riktigt kala områdena i fjällen. En annan fågel är rödstrupig piplärka. Den finns också bara i de allra nordligaste delarna av landet. Och både snösparv och rödstrupig piplärka riskerar nog att försvinna från Sverige om klimatförändringarna fortsätter. Och vanliga arter som är lite kalla till sin natur så att säga, som lövsångaren, de riskerar att bli ovanligare. Hur blir det då i framtiden? Ja, för att återfråga fåglarna så ser det ut som att vi kommer att få fler nya häckande arter. Men risken är också stor att vi kan förlora några av de allra nordligaste. Till exempel snösparv eller den rödstrupiga piplärkan och ytterligare några riktigt arktiska arter. Fåglar som däremot ser ut att klappa på porten, det är bland annat skedstork, biätare och härfågel. Om det blir så får framtiden utvisa, men förutsättningarna, de finns redan nu.